Ja, hela Coriton, AIK länge dag. Välkommen tillbaka till Sportsnack. Tack. Nu när du har tagit av dig AIK-tröjan, är du sugen på att någonsin ta på den igen eller? Alltså så här, alltså, det är väl klart att det finns ju nära till hand så, men nu liksom, så som livet rullar på så saknar man faktiskt inte i fotbollen. Nej. Man saknar kanske mer runt omkring. Människorna som man har liksom jobbat med inom AIK, supporterna på plats, så hela den biten. Men annars så själva fotbollskunnandet så, eller fotbollsspelandet, så det är saker man inte. Mm. Men vad har du för andra framtidsplaner om du inte tänkt dig? Just nu är jag assisterande tränare i pojken 19 AIK. Mm. Och sen försöker jag liksom därifrån sakta men säkert liksom klättra som alla andra vill klättra som tränare. Mm. Sen spenderar mycket tid med sin familj som man kanske inte kunde göra på samma sätt när man spelar på. Mm. Ja. Det här är ditt, vi kom fram till att det här är ditt sjunde år här på Sportsite. Vad får du komma tillbaka varje år? Men lite grann det här med att ge tillbaks. Det har varit väldigt viktigt för mig. Det känner Chris Härenstam sedan många år tillbaka. Och när han sa det första gången så var det ingen, liksom, jag tvekade inte en sekund utan kom. Och sen så har det bara liksom gått vidare och blivit någon grej som man bara gör en gång om året. Så att, och det är så att den gången jag missade så var jag utomlands och var fotbollsproffs i San Jose. Så att, när jag kan så kommer jag, och jag har kunnat det varje år nästan. Så att, det kommer bli samma visa nästa år också. Yes. Vad betyder gemenskap för dig? Gemenskap? Gemenskap, det är speciellt sådana här kamper. Mm. Min första fråga till kidsen var ju så, vad tycker du om kampen? Den första de säger, det är roligt. Och, från kampens håll då, så det är det bästa betyget man kan få, att ungarna kommer hit för att de tycker det är roligt. Och sen så det kanske bygger vidare, att de får vänner och kanske börjar hänga med varandra utanför kampen. Alltid kunna vara nära varandra ifall något händer, man behöver hjälp och så vidare. Så att gemenskapet betyder mycket. Har du några tips till barnen på hur man kan bygga gemenskap i ett lag då? Att alltid göra det bättre för någon annan, för då kommer den andra personen också göra samma sak för dig. Och att alltid känna varandra, att när liksom du har det dåligt ställt eller du är i en dålig sits, du ska alltid kunna räkna med mig. Och det, gör vi det för någon annan så gör någon annan det för oss också, så bygger vi en bra framtid. Du är erfaren, du har både vunnit och förlorat. Tycker du att det är viktigt att liksom lära känna båda känslorna? Ja, det är jätteviktigt, för att och ju tidigare så bättre, för att då vet man också hur man ska hantera sådana situationer. Och man vet också om att när man är lite mer åt det proffshållet så vill man ju aldrig vara i en viss situation där man har haft så här dåliga känslor. Mm. Så gör man allt man kan för att inte hamna där. Mm. Och det är det här med så här vinnarskalle och allt, liksom göra det 100%iga både innan och under match. Mm. Men också att det är inte hela världen man förlorar. Att kunna liksom dagen efter eller samma dag bearbeta de känslorna, eller kanske redan gjort det, så att man till nästa gång ökar sina chanser till att vinna. Så att alla typer av känslor att gå igenom, det är bra för en själv. Det är också en del av livet. Tack så jättemycket. Tack själv.